Göta. Hej då. Tackar, tackar, Göta lilla, tackar, tackar. Hur ska jag hjälpa dig med varorna till sparken kanske? Nej, tack Oskar. Sparken står alldeles här nedanför och du har väl annat att göra nu? Ja. När du ska resa bort. Och du må ha det så hemskt trevligt nu på Kanarieöarna. Tack snälla Göta. Välkommen tillbaka. Tack. Tack ska du ha. Ja, ja, ja. Du kommer väl ihåg att ta fram lite mera leksaker nästa vecka? Ja, och så glöm inte julgransljusen och stearinljusen och karamellerna och fikorna. Och bredvid fikorna så ställer du tandpetarna, inte sant? Det får du inte glömma. Och så glöm inte nötterna heller. Just. Det är viktigt. Ja. 49,50. Ja. 10, 20, 30, 40, 50. Här var jämta pojken den rakade sig första gången. Du Oskar, ja. Är det idag du ska resa utrikes? Ja, det stämmer. Du förstår att jag är lite väckt, alltså. Ja, men hur ska det gå? Ska du lämna affären julmånaden? Ja, men snälla du, Ellen jobbar ju som vanligt och hon vet ju hur det går till. Ja, men posten då? Hon kan ju inte klara båda delarna. Ja, men så du, till posten förstår du, Erland. Det har jag faktiskt skaffat hjälp, så du. Ellen, du kommer ihåg att ha betalt för plastkassan. Ja. Det blir en vikarie till posten då? Ja, det blir två faktiskt. Ja, de kommer direkt från en avbytarkurs nere i Umeå. För de är specialutbildade för att rycka in på sådana här små postkontor, ser du. Ger den agenten. Staffan! Det... Tror du? Nej. Ja, men du, vilket distrikt. Ja, men se er omkring, va? Titta fjällen där borta, va? Ja, de är fina. Och myrorna, va? Och titta, den där borta, vad säger de där, va? Ja, fint. Jag förstår. Det är vildmarken, Staffan. Här hade de nybyggarna i kämpet för i tiden. Bargäng, spisar, förstår ni, med myrorna och... Vad är det, Staffan? Går det bra? Nej, inte riktigt. Jag känner mig lite åksjuk. Åksjuk? Förr i tiden fick man inte bli åksjuk, inte. Är det? Fanns inte ens vägar att bli åksjuk på. Bra! Ja, tack. Påsen. Ja, var det bra så, Eriksson? Ja, det var. Ja. Eriksson, har du sett att vi har extra pris på granträcksbröd den här veckan? Vad det är så dåligt. Det kan man inte göra dryta på. Förresten, jag skulle ha en kalender. Ett ögonblick, så kommer jag med. Förlåt, det är inte ett ögonblick. Jag ska fara till kalenderna, ja. Ja, förlåt mig ett ögonblick igen. Tack så mycket, tack. Det var väldigt snällt. Jaha, här har vi den nu, Eriksson. Det är den sista som går. Den där var bra i år. Tokfiask. Jag ska ha en riktig almanacka.
Alltså, jag har ett litet ögonblick så kommer jag ta tillbaka igen då. Ja, förlåt mig lite. Jag ska fara till kanalöverna. Jag ska flyga. Ja, så där. Så, nu ska vi se. Och där har vi den. Så där. Så, ja. Jaha, 17,50 tar vi för den här. 17,50? Ja. Då, Eriksson, vill jag ha 29 kronor av dig. Förresten, Oskar, ja. Har du tagit med de långkalsongerna? Det hörs ju vara kallt om nätterna där nere. Långkalsongerna! Hörru, Eriksson, nu skojar jag aldrig med det. Ja, inte sant. Inte är det kallt på kanalerna. Jag ska åka dit på det bara, ja. Inga långkalsonger behöver man där, Eriksson. Lyssna nu på Eriksson. Tror du det? Nej, men du har ju själv varit på kanalerna. Tyckte du att det var kallt? Nej, men Eriksson är inte gammal och klok. Ja, men du hade väl inga långkalsonger på dig när du var på kanalerna? Nej, du, Eriksson, nu skojar jag alltid. Varsågod! Jaha, där är vi framme. Ja, tack detsamma. Ja, tack du. Ja, det är lite för mycket med pojken. Ah, hej. Hej. Det är du som är Oskar. Ja, det stämmer precis. Det är du som ska byta av. Ja, just det. Det är jag som är Bengt. Jaha, Bengt, ja. Men det var ni inte två? Jo, du menar Staffan? Ja. Ja, men honom såg du väl? Ja, du vet, han mådde inte riktigt bra. Men nu så mår han visst bättre. Staffan! Ja, nu ska jag tala om för dig hur det ligger till, va? Jaha. Är det så att någon vill rekommendera något så har vi en särskild stämpel för det. Och på lördagen så öppnar vi bara när någon säger till. Men ni kan ju ta en liten sväng då och titta efter om det finns några turister. Ja, men det är väl inte troligt att det gör det den här månaden på året. Nej. Hör på, pojkar. Och vykorten har samma taxa som på nyårskorten och julkorten. Ja, fast inga tomtar på framsidan. Ja, det här det är elden som sitter där. Ja, hej pojkar, välkomna. Ja. Hej. Ja, det är hon som ska sköta om affären medan jag är borta. Och hon kommer nog att tala om för er vad det är som behöver göras för någonting. Och så en sak som är mycket viktig. Glöm inte att tömma brevlådan här utanför. Ja, det måste tömmas innan bussen kommer. Ja, nu måste jag fara. Men hej då, Oskar! Är det så att det är något brev som det är väldigt bråttom med så får ni ta snöskotern som står här utanför. Men var väldigt försiktiga för den är lite tungstyrd för de som är ovana sig. Nu måste jag fara. Så tar vi den och så tar vi den och så har vi den. Hej då, Oskar! Hej då! Jag har mina glasögon och Oskar, du använder inte glasögon. Nej, visst, jag använder inte glasögon. Nu måste jag fara. Titta efter väldigt noga på frimärkena så att de inte är stämplade förut. Och är det så att det är någon som kommer in här och inte har någon legitimation så ber jag att Ellen tittar på dem. Och är det så att Ellen inte känner igen dem så får ni inte lämna ut några pengar. Kom ihåg det. Det far jag. Alltså, han är inte så där nervös i vanliga fall. Men han har aldrig varit på semester förut, så det är därför som han var lite nervös. Han var lite nervös, ja. Ja. Men ni är ju välkomna hit. Tack ska du ha, Elin. Tack. Ja. Thank you.
Hej. Har ni installerat det? Ja, just det. Vi har flyttat in i lägenheten. Ja. Konstigt. Ja. Jag tyckte precis att jag hörde något. Ja, och jag tänkte om jag kunde hjälpa till med något eller så. Vi håller precis på att stänga, vet du. Jaha. Ja, det... Men Ellen, vad är detta för almanacka? Inte behöver en Oscar av fotografi, den vi känner ju. Och vad är datum? Nej men Eriksson! Du har ju fått Oscars pass! Ja, men hur ska han nu komma till Kanarieöarna och ha semester? Ja, alltså, vi förlorar jobb innan vi har fått det. Ja, men kan man inte hinna i fatt bussen på något vis? Får jag gärna pengar här? Hur blir ja, det? Ja, lugn Eriksson! Lugn! Du, hur är det? Stanna inte den här turen upp vid Granliden och Tvärträsk, va? Hör du, det är med i Skraverberg nu. Då skulle man ju kunna hinna till Blaikmyrträsk. Man skulle kunna hinna dit på skoter. Ja, om det är bra för dig. Ja, jo, men då far vi. Vi sticker. Ja, men snabba på. Nej, pojka, passet. Så, passet. Du ska få en almanacka, Eriksson. Du ska... Sätt igång. Du får inte hitta startknappen. Den här. Ja, ni, jag vet vad som är värdiga på. Knapp då? Jag ser knycken. Va? Knycken? Men kan den köra skoten den där? Den kom ju nerifrån. Staffan, måste vi verkligen fara tillbaka? Det är klart vi måste. Ska vi åka av vägen, tror du? Det är förbjudet, man får inte åka skoter på vägen. Nähä. Och följa vägen, det blir ju hur långt som helst. Vi är Tvärliden och Brakaträsk och allt vad jo, det heter. Jo, men... Det blir bara att vi följer samma spår. Hoppa på nu. Måste vi verkligen följa samma spår? Hoppa på. Ja, hoppa. Det har du rätt i. Vad fan, är vi fortfarande på väg? Ja, på sätt och...
det mer om idag? De glor ju på mig. Man vill också knäppa mig. Jag vet inte vad. Jag sitter i bilen. De är inte kloka. Vad bra att du skjutsade hem dem. Hem då? Goddagens. Och tack för skjutsen kanske man skulle säga. Vi kanske ska gå utav nu. Ja, för att vi bor här faktiskt. Inne där. Hur i helskotta kom ni på? Jag frågade honom. Det var han som körde. Ja, fast det var han som kittlade mig så att jag körde. De är inte kloka här. Fast man kan ju säga att det var tur i oturen att det gick så bra som det gjorde. Att vi inte landade på taket utan på flaket med det. Då. Ja, pojkar, då åker jag nu. Ja, men snöskoten här. Bryr inte om den. Ni verkar ha haft nog jobbigt idag. Klas vet att han är här för helgen. Ja, jag kommer. Vi ses på måndag då. Hej då. Vi ses på måndag. Vi ses på måndag.